Här är Ultimate Hot Wheels T-Rex Transporter. Det är bäst att du är snabb, annars blir du uppäten. Förändra till höga T-Rex och susa ner för dino-ryggen. I Hot Wheels City finns det otroliga saker bakom varje hörn. Upptäck Ultimate Garage från Hot Wheels. Ytterligare leksätt och fordon säljs separat.